Varmt välkomna till Växjö domkyrka och kvällens, eller eftermiddagens julkonsert. Vi kommer att framföra ett lite större stycke av en gärna först, en julkantat. Och det ska Ann-Karin ifrån kören här berätta lite grann om. Därefter så kommer vi också att framföra några sånger. Den första handlar om Jungfru Maria. Det är ju fjärde söndagen idag i advent och då handlar det om Guds moder Maria som det passar. Och sen kommer det några andra sånger och bland annat Adams kända julsång. Och så avslutar vi hela konserten med Jautet Vrålocket av Bach ur juloratoriet som grand finale på konserten. Ja, vi inleder alltså med Arthur Honegger's en julkantat. Honegger, han var verksam i Frankrike från 1920-talet och 30 år framåt. Och han ingick i en grupp av nyskapande kompositörer med bland annat Francis Poulenc. Han skrev operor och symfonier. Den här julkantaten är det allra sista han skrev. Han dog bara ett par år efter sedan den uppfördes. Den skrevs alltså i slutet på 40-talet med andra världskriget i färskt minne. Ja, den här börjar inte som man kan tänka sig att en julkantat gör. Med ett dovt, nästan inte hörbart muller ifrån orgeln. Den växer till i orkestern och blir ganska skrämmande och hotfull. När kören också kommer in så stegras det hela. Och jag tycker man kan få associationer till vår tid. Utav upptrappning, militär upptrappning och terror och våld och krig. Och människor på flykt, antingen i ändlösa vandringar eller i vanskliga båtfärder över havet. När det stegras så blir till slut som ett förtvivlat rop på hjälp. Då, mitt i larmet, så kommer höga, klara barnröster som sjunger en vacker julmelodi, en fransk julmelodi. Ja, de överröstas av larmet men återkommer. Och sen kommer då en soloröst som förkunnar den stora glädjen vid julen. Och sen utbryter en vild blandning utav en massa olika julsånger sjungna samtidigt. Jag tror ni kommer att känna igen en hel del av dem. Stilla natt till exempel, O du saliga. Hur många det är vet jag inte, om någon har lust att räkna så gör det. Kantaten den avslutas med först en lovsång, en mäktig lovsång, Laudate omnes gentes. Och när kören har sjungit sitt amen, då fortsätter orkestern. Plockar upp fragment utav de här julmelodierna. Och man kan tänka sig att julens melodier och budskapet med det sprids över hela världen och tonar så småningom bort. Det slutar med ganska gott hopp. De följande styckena de beskriver mera den rena julglädjen. Och jag tror att när ni går ut härifrån så kommer ni att ha en riktigt härlig julkänsla. Men först, Honegger.
Yeah.
Thank you.
stund för världen, då Gud av människan till jorden steg ned. För att försona världens brott och synd, frälsan kron.